Mitt namn är Sara Rost, är vd för bolaget Sortina Pharma. Och som jag sa, det här grundades av Göran Lamberg. Och vi grundade det tillsammans, jag är medgrundare till det här bolaget och tillsammans med GU Venture, så att vi är inte en del av Science Park, men vi är en del av GU Venture. Och det här är ett cancerbolag som utvecklar ett helt nytt läkemedel, innovativt läkemedel för att just motverka spridning och återfall av cancer. Och det är ju faktiskt det som är det dödliga med cancer. Och så mycket som en tredjedel av oss alla här inne kommer att utveckla cancer under våran livstid. Och alla som utvecklar cancer, en femtedel av dem kommer då att avlida på grund av sin cancer. Kommer inte överleva sin diagnos. Och det är precis det här vi vill förändra. Vi vill förbättra den statistiken, få fler människor att överleva trots en väldigt tuff diagnos som cancer. Och vi grundade det här bolaget 2020. Göran Lamberg då som huvudgrundare och jag själv. Jag har forskningsbakgrund, varit forskare, senior-forskare för projektet i många år på Göteborgs universitet. Och nu driver bolaget. Tillsammans med GU Venture och Göran såklart. Och vi har över 10 års forskning i ryggen, så att det är en solid forskningsbas för projektet. Och vi är nu i prekliniskt stadie. Alltså innan man går in i klinik, där vi utvecklar små kemiska molekyler. Och de här molekylerna har vi tagit patent på. Och de kommer kunna administreras oralt via tablettform. Så man kommer kunna ta en tablett om dagen. Och de kommer ha en väldigt god biverkningsprofil om man då jämför med den konventionella behandlingen som finns idag för cancer. Och det här är en skalbar teknologi. Många av de metastaserande cancerformerna uttrycker väldigt höga nivåer av vårt målprotein. Alltså det proteinet som vi målinriktar vår behandling mot. Och till exempel så är detta bröstcancer, kolorektal cancer, pankreatisk cancer, gliom som är en hjärntumör och även viss form av leukemi bland annat. Så att det är även flera cancerindikationer. Och det här är en så kallad first in class. Det finns inget liknande på marknaden idag för cancer. För att just då förhoppningsvis kunna bota patienter. Det är det vi vill åstadkomma med vår behandling. Genom att då motverka återfall och spridning. Och det här är en precisionsmedicin. Alltså den riktar sig mot patienter som har höga nivåer av det här målproteinet. Och vår portfölj innehåller en del... ett flertal olika cancerindikationer som just har väldigt höga nivåer av sortilin. Och där har vi som fokus att producera ett läkemedel som kommer behandlas systemiskt. Man kommer kunna ta den via tablett. Och dessa indikationer som jag nämnde innan, då, bland annat bröstcancer, melanom och så vidare, kommer då kunna innefattas i en så kallad basket trial. Där de kliniska studierna kommer inkludera ett flertal olika indikationer för att just testa det här läkemedlet för de som har höga nivåer av det här proteinet. Vi kommer även specifikt titta på förmågan av vissa av de här molekylerna att penetrera blod-hjärnbarriären. Det här är en väldigt reglerad process. Och då skulle vi också kunna behandla hjärnmetastaser men också vissa typer av hjärntumörer. Och det finns även möjlighet för de här molekylerna som går igenom blod-hjärnbarriären att vi skulle kunna utlicensiera de här för neurologiska sjukdomar. Där våran target är en väldokumenterad target. Men det finns inga små molekyler som man kan ta via tablettform idag. Utan där är det via antikroppar som man får via en intravenös injektion på sjukhuset. Så där har vi en fördel att vi skulle kunna licensiera de här molekylerna då i tablettform istället. Oj, ursäkta. Och det som vi står inför nu är att vi nu ska dokumentera våra ledande molekyler så att vi ska ta fram den kandidat som ska gå vidare in i kliniska stadiet. Vi ska få regulatoriskt godkännande och sen ska vi gå in i en så kallad basket trial som jag nämnde där vi inkluderar då flertal olika cancerindikationer. Och sen kommer vi expandera det här fas 1-studien till att expandera med de indikationer som är väldigt lovande. Men också ur en
strategisk synvinkel där vi kommer tänka på huruvida vi kan få en så kallad orphan designation. Alltså man kan få en exklusivitet på marknaden och komma lite snabbare till marknaden. Så att det är det vi står inför nu rent tidsmässigt. Och jag vill bara nämna att vi har en öppen runda nu. Så att är ni intresserade av att investera i det här bolaget så bara kontakta mig. Och varför behöver vi då bättre läkemedel? Varför finns det fortfarande återfall? Ja, men det är uppenbart så fungerar ju inte den konventionella medicinen vi har idag eller regimen som vi har idag tillräckligt bra. Vi har fortfarande ganska hög frekvens av återfall. Och det här beror på att dagens behandlingar fokuserar mest på att krympa tumören. Man når majoriteten av cancerceller, men man når inte de mest aggressiva cellerna som vi också benämner som cancerstamceller. Och de här cellerna kan leva kvar och sen orsaka då spridning. Och det här är väldigt väl etablerat inom just cancer och har tagits upp som en av de nya hallmarks just hur cancer utvecklas. Och just framförallt då plasticiteten, att en cell kan då förändra stadie och bli en annan cell, en stamcell. Så att har man den här nyckeln så är det ju en otroligt viktig nyckel för att sen förhoppningsvis kunna bota cancer. Och där tror vi att vi har en av de här nycklarna som då skulle kunna generera bättre behandlingar. Och vi ser att våran target är överuttryckt i många olika cancerformer. Här är tre exempel. Vi har glioblastom som är en hjärntumör, kolorektal och bröstcancer. Där höga nivåer av målproteinet är associerat till mer aggressiv sjukdom och minskad överlevnad. Och mekanismen bakom det här är att sortilin, targetproteinet, aktiveras av olika tillväxtfaktorer och gör att de här cancerstamcellerna kan expandera. Och när de expanderar så finns då risken att de också kan sprida sig och skapa metastaser. Så genom att blockera sortilin så kan vi svälta de här cellerna, minska dess antal och aktivering och på så sätt minska risken för återfall och spridning. Och vi kommer då administrera det här tillsammans med den konventionella behandlingen som finns idag. Så att det här ska läggas på den behandlingen som redan finns tillgänglig för att då nå majoriteten av cancerceller och krympa tumörer. Men samtidigt också nå de här mest aggressiva cancerstamcellerna. Och på så sätt kan man ju uppnå en optimal behandling som förhoppningsvis kan bota vissa cancerformer. Och vi kommer då behandla de patienterna som förhoppningsvis kommer svara på det, alltså en precisionsmedicin. Och vi har data på våra molekyler. Vi har genererat då helt unika optimala molekyler där vi visar effekt på det här djurmodeller. Vi ser effekt på att vi får mindre stamceller i tumörerna, vilket då ger upphov till mindre metastasering i de här musmodellerna. Och viktigt också att vi ser att de här tumörerna blir mindre såriga. Det här är en bröstcancermodell, en av de mest aggressiva bröstcancermodellerna, trippelnegativ. Så att det visar ju att vi har effekt med våra molekyler på just metastasering och lokal infiltration också. Och vi testar också våra molekyler i humana prover, ett samarbete med ett företag som heter Iska Pharma, där vi får patientmaterial så att vi kan testa de här molekylerna i relevanta miljöer, där vi har en patientspecifik miljö. Och där ser vi också effekter på våra ledande molekyler, där vi får en reduktion av cancerstamcells genuttryck relaterat till cancerstamcell i det här fallet. Och det här är ju viktiga data som visar att den translationella delen av projektet då, när man övergår från labb till människa förhoppningsvis kommer vara lyckad. Och vi som jobbar med det är jag själv. Jag har en PhD i immunologi, har jobbat som seniorforskare för projektet. Och det grundades då tillsammans med Göran Lambert som var här tidigare idag och presenterade delar av sin forskning. Sen är vi en del av GU Ventures inkubator och vi har ordförande Anders Vas som även arbetar med affärsutveckling. Och vi har ett flertal olika konsulter inom just läkemedelsutveckling, kemi, toxikologi och medicinsk rådgivning. Så ett kompetent team som kommer kunna ta det här bolaget fram till klinik.
Och som sagt, är ni intresserade att vara med på den här bryggande rundan, den här emissionen som vi har uppe nu, så är ni välkomna att kontakta mig. Vi tar in upp till 5 miljoner nu och har ett intresse på 1,7 miljoner i dagsläget. Och framförallt att kunna förbättra situationen och rädda liv. Tack!